Mitt inne i de småländska skogarna vandrade Funky Fredrik omkring, sökandes efter inspiration till sin livsviktiga jullåt. Utan någon lycka alls. Det var nästan så att han tänkte köra med den här. Julen, den är julig. Massa tjocka korvar. För ja, inget bättre hade kommit. Vilket var riktigt illa. Julafton var nu mindre än en vecka bort. Men Fredrik tänkte, ja ja, det löser sig. Tror ändå inte att det är så allvarligt som det verkar. Min chef kan vara lite vimsig ibland. Fredrik hade också via ryktesvägen hört talas om skrubbens nya popularitet och turistboom. Och eftersom julen den är jul i massa tjocka korvar ändå var det bästa han hade skrivit hittills till sitt jullåtsuppdrag, så tänkte han, ja men jag går tillbaka till skrubben alltså. Så får jag ju träffa Frank igen också. Fredrik tog en väg till havet som passerade den gamla polkagrisfabriken. Rätt så våghalsigt beslut med tanke på vad som hände med Frank senast de var där. Mm. Fredrik hörde röster inifrån fabriken. Och ja, han var alldeles för nyfiken för att inte lyssna. Varför är det så skitigt i havet då? Men förstår ni inte? Det är fiskpinnefabriken. Men det där var väl för 30 år sedan? Nej, det är det som är grejen. Det slutade aldrig. Det pågår än idag. De kom bara undan pressarna, förstår du? Menar du att fiskpinneskandalen 1989 inte var utan är? Ja, så kanske man kan uttrycka det, ja, just precis. Det är det vi måste åtgärda. 6 dagar kvar nu. Wow, var det sant? Höll skrubbens ökända miljöskandal fortfarande på att miljöskandalera? Vad var det de menar med åtgärda? Och om 6 dagar, julafton, vad händer då? Ursäkta mig, hur mycket hörde du av det där? Va? Du kommer med mig! Nej!